enda alternativ på arbetsplats fanns det. En enda redovisningsbyrå i hela Hallavik. Det kändes helt absurt. Den där Gunnar hade alltså monopol på hela marknaden. Hur gick det ihop? Hade de stackars Hallaviksentreprenörerna ingen annan firma att vända sig till alltså? Nina funderade på saken. Skulle hon utmana Gunnar och kompani genom att starta eget? Kundunderlag borde ju finnas på orten. Men magen protesterade vilt bara hon nuddade vid tanken. Hon ville inte vara egenföretagare. Inte revisor heller om hon skulle vara ärlig. Så vad var alternativen? Nina blundade och drog några djupa andetag medan hon funderade på saken. Det dröjde inte länge förrän alla bekymmer på jobbfronten bleknade och försvann. Gunnars redovisning AB och hans utarbetade fru och dotter vinkade adjö bakom ögonlocken när Nina somnade. Ah, min blomma! Johannas runda kollega José slängde ifrån sig filékniven innan han sträckte ärmarna mot henne när hon kom in genom svängdörrarna. Han fick henne alltid på bra humör och hon gled in i hans varma famn. Hola bicicleta, svarade Johanna trött. Vad har hänt? Det var Johannas ordval som fick José att ana oråd. När de sågs brukade hon dra till med ett fyndigt uttryck på spanska som hon förberett genom research på Google Translate. Att hon nu nöjde sig med att kalla honom cykel betydde att någonting var fel. José släppte henne och tittade henne i ögonen. Ingenting har hänt, José, jag är bara trött idag. José log och nickade utan att fråga någonting mer. Johanna skakade hans händer från sina axlar och gick för att byta om. Hon visste att det skulle bli ett lugnt arbetspass. Hon behövde inte prata om hon inte ville. José förstod det. Hon älskade att jobba med honom. Och just idag älskade hon att hon hade ett arbete bakom kulisserna, där hon slapp träffa gäster. Idag vill hon bara laga god mat i lugn och ro, utan att behöva diskutera med- och motgångar med någon.